på er, nu är det dags för ännu en hårvideo. Jag har fått för mig någonting igen och jag ska göra en video om det. Alltså jag behöver liksom inte ens dra det här, för alla vet ju att jag håller på med mitt hår jämt. Detta är inte så här en skitstor grej jag ska göra. Men som ni vet så hade jag ju tejplös hår. Alltså är det någonting som man sätter i och är där permanent. Man kan inte ta ut det själv, utan det gör man hos en frisör. Basically, alltså det är två tejpbitar som man sätter ihop i en slinga, och så har man massa såna i håret. Och jag höll på med tejphår, det var hair talk. Jag hade det liksom konstant i ett år. Och sen så tog jag ju ut löshåret och ja, har haft det så här nu i 5 månader kanske. Alltså mitt hår har blivit väldigt långt ändå, eller hur? När jag satte i löshåret för första gången för, ja men, det är väl 1,5 år sedan nu. När jag började med hair talk, då var ju mitt hår hit. Alltså seriöst, så att det har vuxit så mycket. Och det är skitkul. Jag tyckte det var så nice med mitt hair talk löshår. Jag hade ju alla möjliga längder på löshåret. Jag hade typ hit vid ett tillfälle liksom. Men grejen är att det funkade inte riktigt med hair talk för mig. Just för att jag har ju så otroligt tjockt hår. Och därav behövde jag ha väldigt mycket löshår. Så att det var verkligen löshår överallt i mitt hår. För att det skulle bli samma tjocklek som mitt naturliga. Och det gjorde ju att det var så mycket hår. Och det var så mycket tid man behövde lägga på att sköta om håret. Liksom bara att tvätta håret var en hel process. Jag kunde inte låta det själv torka, för då hade det inte torkat. Jag behövde liksom föna håret, och bara det tog typ en timma. Utan att överdriva. Och jag behövde vara så noga när jag fönade att det blev helt torrt. För att blev det inte helt torrt och det är liksom fuktigt här inne, så blir det varmt och håret kan typ börja mögla. Och det blev ju så att när man inte var svinnoga med att torka håret, föna håret, så blev det ju så att det blev väldigt varmt och fuktigt. Och då typ, ja men huden blev irriterad av det. Så att det var väldigt bökigt med själva skötseln av håret. Och det är ju så att det är det man får ha i tanke när man skaffar löshår, att det är mycket sköta om det. Så att jag tyckte att det var kul med längden, men det var inte skitkul att sköta om det, för att det tog för lång tid. Då tog jag ut löshåret och så har jag haft mitt naturliga, och jag älskar ju mitt naturliga. Men vissa dagar så känner man ju att för vad kul hade varit med långt hår idag. Men jag är ju inte sugen på permanent löshår, utan jag vill ha ett löshår som jag sen på slutet av dagen kan ta ut, så att jag kan klia mig i hårbotten och dra händerna genom håret som man inte kunde med tejphår. Och att det går snabbt att duscha, snabbt och liksom sköta om, alltså ni förstår. Så att häromdagen så beställde jag faktiskt hem klippslös hår. Jag har inte haft det, alltså sen jag var typ 10. Och då hade jag såna här billiga löshårsklips liksom. Men nu gjorde jag faktiskt så att jag beställde ett bra löshår, och det är från Bellamy Hair Extension. Det är ett väldigt populärt märke. Så jag tänkte att jag ska sätta i det idag med er, så att ni får se hur det blir. Alltså jag är så taggad. Jag har grejat lite med löshåret för att det ska bli så bra som möjligt för den här videon. Jag ska visa er. Men det jag tog då, för de har ju lite olika. Jag tog då Bellissima. Det är 220 gram Ash Blonde. Jag köpte även en hårborste, fast den är inte från Bellamy. Som sagt, 220 gram. Och det kostade 2800. Och det köpte jag faktiskt på Lyko. För att det verkar som att de är någon, vad heter det? Underförsäljare? Nej. Vad heter det? De har i alla fall Bellamy Hair. Hade jag beställt på Bellamys hemsida så hade det tagit väldigt mycket längre tid. Här har vi löshåret. Och grejen är att först så var det här typ, ja vad kunde det varit, 60 cm. Men jag klippte så att det är 45. Jag vill inte ha mitt hår hit liksom. Så att det är väl kanske runt här nu. Om det är rakt. Och sen har jag även tvättat håret. Alltså schamponerat det och sådär. Just för att när det är direkt ur förpackningen så är det så silkeslent. Det är så mycket produkt i det. Det är liksom, det är så platt liksom. Det är liksom riktigt hår, så man kan ju tvätta det, man kan färga det, man kan locka det och sådär plattare och ha värme på det. Så att jag har gjort det, och som ni ser, nu är det liksom fluffigt. Men vi ska styla det sen. Så att nu är det i alla fall mer volym i det än när man precis tog ut det ur förpackningen. Ha i hänsyn att jag har inte hittat knycken. För att det är ju trixigt att sätta i löshår. Detta är liksom andra gången på typ 6 år. Jag tror att det är 10 stycken delar i detta löshåret. Jag är inte helt säker, men jag tror det. Så att man får ju fundera ut lite liksom
vilket det bästa sättet är att sätta i det liksom. Vilka delar man ska ha vart. Och sen jag var hos frissan nu, alltså bara häromdagen, för att färga bort min utväxt. Så att nu är det ju fint här igen. Jag har stört mig så mycket på min utväxt, alltså jag är allergisk mot det. Och grejen är att de har ju nyanserat håret. Och nyansering, det liksom tar ju bort det gula. Så att det är fortfarande lite för kallt för min smak. Men efter någon till tvätt så kommer det vara liksom i den här färgen. Nu är det mer kallt så. Det är ju inte optimalt nu, men det funkar ju fortfarande. Och något jag typ tycker är lite lustigt, det är att jag får ju hela tiden så här så mycket frågor om mitt hår. Typ så här, ifall jag ångrade att jag klippte av mitt hår som jag gjorde 2016. Det är ett tag sedan nu alltså. Och jag tycker det är så märkligt hur folk lägger så mycket, mycket vikt i det typ. För att jag har aldrig ångrat någonting jag har gjort med mitt hår. Utan jag är ju så himla, alltså, obrydd. Så att folk typ är så himla intresserade och undrar såhär, är för jag ångrar mig? Jag fattar inte den grejen, varför skulle jag ångra mig? Det liksom maker ju ingen sens i mitt huvud, för att jag har aldrig ångrat någonting jag har gjort med mitt hår. Jag tycker det är så kul att experimentera med mitt hår, det har ju alla sett nu i det här laget. Det enda är väl typ att det kunde varit lite trögt typ när man ville låta det växa ut igen typ. Men det är ändå inte så att man ångrat det, utan jag ändå... Jag hade inga problem med den perioden, men, och jag tycker att det är så kul nu med det här löshåret att jag kan variera. Att jag ena dagen kan ha mitt korta som jag älskar, och sen att jag kan ha långt en dag som jag älskar. Alltså jag tycker att det är så kul. Jag vet inte, hår är min grej. Jag tycker att det är så kul. Och jag är medveten, det är inte skitbra att tupera håret. Jag är medveten. Jag gillar ju ändå att det är lite av de guldiga tonerna i håret. Så jag gillar liksom inte det där... att det är för kallt, att det går mer åt det gråa. Och det är lite det jag har nu i mitt naturliga på grund av den nyanseringen som användes hos frissan. Men det kommer ju som sagt gå bort om en till tvätt liksom. Men alltså ni ser ju att färgen är ändå väldigt bra. Det blir ju att det är lite mörkare, men så faller det ner i det ljusa. Så att det funkar ju absolut. Alltså det är så att när jag har långt hår så föredrar jag lockigt hår. När jag har kort hår föredrar jag alltså platt fast lite så fjongigt typ, ni vet. Alltså det här är så roligt alltså. Oj, oj, oj. Alltså det var ju så länge sedan jag hade så här långt hår. Alltså jag tog ut mitt löshår typ precis efter att jag och Carl började snacka. Stackars Carl, så här, han skrev till mig för att han gillade det långa håret säkert. Och så bara tar jag bort det typ på en gång, stacken. Men nu är det tillbaka på halvtid. Alltså man hade ju kunnat ha det platt om man vill, men jag tycker att det är så fint att locka det när det är så långt liksom. Men alltså långhåriga Lisa is back. Alltså det är världens lockar, jag kommer att borsta ut dem sen. Men som ni ser, det smälter in skitbra med färgerna. Jag vet att ni var fundersamma i början när ni såg att jag höll upp löshåret och ja, ni såg mitt vanliga hår. Men det smälter in väldigt bra, och som sagt, efter en till dusch så kommer det smälta in ännu bättre. Ifall ni är intresserade och vill skaffa löshår och ha lite kortare hår och liksom få det att funka, att det ska smälta in. Och det är ju just det att visst, jag hade kunnat fixa att det funkade som platt, men då behöver man liksom använda en sån här och lägga emellan så att det blir liksom riktigt spikrakt. För nu gjorde jag bara så att jag bara gick igenom lite snabbt så. För gör man så blir det ju helt spikrakt, och då smälter det ju in ännu bättre. Och att man då gör det när man har satt det i löshåret så att man kan platta ihop det. Men när jag har långt hår så gillar jag att locka det. Så att man lockar ju håret liksom som vanligt. Och det är väldigt så här tajta lockar jag gör på liksom löshåret, längderna liksom. Men sen när man kommer till det här håret som är mitt egna och är liksom kortare, då gör jag så att jag gör lite lösare lockar. Just med den här längden så blir det ungefär 3 stycken sån här grejer runt om tången. Gör man att det blir korklockar så kommer det inte smälta in bra. Så att ni ser att de är ändå lite lösa liksom. Och se till med det här överhåret att man tar ända ut i toppen, så att det inte är rakt i slutet, för då smälter det inte in bra heller. Okej, nu kör vi. Nu börjar vi borsta lite försiktigt här. I'm so excited. Kolla på det här.
Alltså wow. Alltså kolla på det här. Hur fint. Jag orkar inte. Alltså vilket svall. Alltså jag är så nöjd. Och jag kommer ta och länka löshåret i beskrivningen ifall ni är intresserade av att köpa det också. Långhåriga Lisa is back. Alltså det är så ovant att se mig liksom i långt hår igen. Ta gärna och gilla videon om ni tyckte om den. Och glöm inte att prenumerera och klicka i ringklockan så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!